Gustav Lindblom hade smeknamnet Topsy redan då han som friidrottare tävlade för IFK Norrköping. Det finns lite olika historier om hur han fick sitt smeknamn. Enligt en version ska han ha fått det då han som 15-årig skolpojke i Norrköping spelade bandy och en lagkamrat tyckte han var klumpig som en elefant. Just då fanns det en känd cirkuselefant som gick under namnet Topsy. Som idrottare vann han bland annat en guldmedalj i tresteg vid olympiska spelen i Stockholm 1912. Han var även duktig häcklöpare och tennisspelare, och han spelade alltså också bandy men även fotboll. Men det var boxningen som var hans stora intresse. Han kom så tidigt som 1921 in i Svenska boxningsförbundet, där han satt i dess styrelse. Men mest känd för eftervärlden är Gustav Topsy Lindbom, förmodligen ändå som chef för danspalatset Nalen, eller National som det officiellt hette. När han tillträdde hade dansstället inte det bästa ryktet, men han sanerade det på kort tid och drev sedan stället för den dansglada Stockholm med järnhand. Något som kan verka osannolikt idag för ett danspalats är att sprit fick under inga omständigheter förekomma på Nalen. Topsy Lindbom införde bland annat arrangemang av mycket växlande slag. Ibland var det kulturell dans, ibland kom Frälsningsarmén och spelade och sjöng, och ibland fick han också upp präster på scenen. Och publiken bara växte. Lalen fick ett stadgat rykte som en seriös danssalong där det inte bara spelades rock utan gärna också jazz. Och det var framförallt orkestrarna som fick de danslystna att söka sig dit. Banden var det bästa som gick att få och ibland tog man över världsartister från USA. Hans originella annonser blev legendariska. En slogan som fanns med i annonseringen för Nalen på 1950-talet var ”Nalen, där mycket händer och fötter, gata Regerings 74”. Var adressen. Det berättas att Topsy Lindblom trots framgångarna med Nalen inte hade den minsta känsla för musik och han hade förvana att bedöma musikernas insats efter hur mycket det svettades han jämförde gärna med idrottsmän. Om musikerna inte svettades, då hade de inte gjort sitt bästa. Gustav Topsy Lindblom avled den 26 april 1960 i en hjärnblödning.